Ja, som sagt, Erik Sida heter jag, kommer från Göteborgs universitetsbibliotek, och det är så här att ni som hade tänkt er att få en riktig genomkörare vad det gäller OAS här idag kommer att bli lite besvikna. För det är inte det jag kommer att trycka på mest, utan jag kommer att visa mest en praktisk tillämpning som vi har gjort utifrån OAS som utgångspunkt. Och jag jobbar som sagt med digitalisering på Göteborgs universitetsbibliotek, och vi jobbar dels med att digitalisera de samlingarna som finns i biblioteket, men vi jobbar också väldigt mycket med att bygga ut vår verksamhet, och det är lite av det arbetet som ni kommer att få se idag. Våran approach till OAS då är följande, att vi har tagit så att säga övergripande, de övergripande delarna i det som beskrivs i OAS för att tillämpa på ett arkiv som vi har och som vi kommer att använda. Och det är där vi vill börja, för vi vill börja med någonting som är enkelt, någonting som verkligen ger någonting. Därefter så kommer vi att analysera det som vi har byggt och se egentligen hur bra lever det upp till OAS. Och det är lite det arbetssättet som vi har. Vi vill inte göra en lång utredning först för att sen bygga någonting därefter, utan vi börjar med någonting och sen så successivt så försöker vi leva upp till den här standarden. Så det är det jag ska visa. Och varför vill jag visa det för er idag? Jo, det är därför att jag vill inspirera er för att visa hur vi har löst olika problem som man har när man digitaliserar kulturarvsmaterial. Och det är säkert många av er som kanske känner igen er i olika delar och som kan inspireras av de lösningarna som vi har gjort. Så det som detta handlar väldigt mycket om, det är hur man egentligen stoppar in digitaliserat material i ett arkiv när man själv inte har arkivet på plats på den lokala institutionen, utan att arkivet finns någon annanstans. Och att detta materialet sparas korrekt och att det levereras ut till slutanvändaren på ett korrekt sätt, så att användaren kan vara säker på att det som man tar emot är autentiskt. Det som jag ska då, jag har tänkt göra följande upplägg, och det är att jag tänker först gå igenom vilka förutsättningar har vi haft och vilka behov har varit styrande i det här arbetet. Sen tänker jag beskriva hur såna här leveranser in till ett arkiv ser ut i teorin. Sen så tänker jag visa i praktiken vilka delar som vi har valt att använda. Och slutligen så ska jag visa vårat då digitaliseringsflödesverktyget D-Flow, som är det som vi använder i digitaliseringsproduktionen, och hur det i sin tur kan generera de här leveranspaketen in i arkivet. Men jag tänkte till att börja med beskriva vad är det för arkiv vi pratar om. Det är så här att det finns ett samarbetsprojekt som pågår som är finansierat av Riksbankens jubileumsfond som heter Arkad. Och det är fyra stycken institutioner som jobbar i det projektet. Det är Uppsala universitetsbibliotek, Linköpings stiftsbibliotek, Lunds universitetsbibliotek och Göteborgs universitetsbibliotek som tillsammans utvecklar en plattform för digitaliserat material. Så det här är en arkiv- och publiceringsplattform som ska användas både för publicering och som arkiv. Och det är det här arkivet som vi pratar om. Det är dit då de här sakerna ska skickas som vi producerar. Och fokus på det här arkivet kan man säga, det är som ett arkiv som ska kunna ta hand om arkivmaterial. Alltså för våran del på universitetsbiblioteket så handlar det väldigt mycket om våra författararkiv som vi har hos oss. Men arkivet ska vara så brett att det också kan hantera alla typer utav digitaliserade resurser. Det som är bra med det här arkivet tycker vi, det är att vi kan samla alla våra digitaliserade resurser på ett ställe i ett enda arkiv.
Och sen så kan vi använda ett API, det vill säga att vi kan skriva olika typer utav lösningar som kommunicerar med det här arkivet, som gör att vi kan presentera våra olika digitaliserade resurser på olika sätt. Och det kan vara så att man vill till exempel presentera tidningar eller tidskrifter på ett sätt, som är det som är en del av det materialet som vi gör. Det kan vara så att vi vill göra böcker på ett annat sätt, och vi vill presentera författararkiven på ett tredje sätt. Och det kan vi göra med detta samtidigt som vi har allting sparat på ett och samma ställe. Och det gör ju att vi kan samla de olika databaserna som vi har skapat för olika som ska lösa olika problem hos oss. Handskriftsdatabas och vad heter det? Våra kvinnotidskrifter och Gupea som vi använder idag, som är vår publikationsdatabas för forskningsmaterial. Olika delar där som vi använder för att publicera och arkivera det som vi digitaliserar idag kan vi då samla på ett enda ställe. Och det ser vi som en väldig fördel. Samtidigt så gör detta att vi kan också lägga, alltså säga, de masterfiler som vi gör i digitaliseringsproduktionen, de första filerna som kommer ut, som man alltid sparar som ett arkivmaterial för framtiden. Om man skulle vilja göra andra typer av presentationsformat på det som man har digitaliserat, kan vi samla tillsammans med det materialet som vi presenterar då. Och då kan vi lämna det här med att lägga materialet på egna filservrar och så vidare. Så det är ett väldigt bra projekt. Och våran arbetsinsats i det här projektet, det är just att skapa möjligheter för att på ett enkelt sätt kunna leverera in material i det här projektet, in i det här arkivet, och så att hela leveransen också säkerställs ifrån produktionen. Våra utgångspunkter, våra behov då, det är så att säga, vi har då en löpande digitaliseringsproduktion som jag nämnde. Vi har beställningar från olika delar utav universitetet, men också utifrån på olika verk som man vill få digitaliserade. Vi har också egna stora projekt som vi driver löpande. Vi har till exempel gjort Läroverkets läroplaner, gjorde vi förra året. I år jobbade vi väldigt mycket på olika tidskrifter som vi har i de tryckta samlingarna. Och universitetets doktorsavhandlingar är också någonting som vi löpande digitaliserar. Så det är den produktionen som vi har. Och vi har ett behov då att kunna ha en strukturerad lagring och långtidsbevarande utav det här materialet. Vi har en lagring idag, men vi behöver få bättre struktur på den än så som den är. Och vi behöver också till den digitala lagringen koppla den typen av metadata som behövs för att detta också ska bli ett bevarande utav materialet och inte bara en långtidslagring med backup. Vi då, som jag nämnde, behöver på ett enkelt och säkert sätt kunna leverera in detta i Albin-systemet, som då arkivet heter. Vi vill också ha ordning och reda på i produktionen, och när man har digitaliseringsprojekt med en stor omfattning med många objekt som görs, då blir det här blir det naturligtvis mycket mer noggrant att man har ordning och reda. Sen så vill vi också ha en öppenhet mot våra beställare, så att de som gör beställningar hos oss vad det gäller material, och även mot vår egen organisation, mot våra chefer och ÖB och så vidare, för att de ska kunna se vad är det som händer i digitaliseringsproduktionen, så vill vi bygga ett system som är öppet så att man kan se hur ser detta ut. Och slutligen naturligtvis så vill vi tillfredsställa användarnas behov, och det är också en viktig del i den här OIS-modellen, så att säga, att där finns olika delar som samverkar för att skapa ett arkiv, och där har ju användarna naturligtvis en stor del. Och det här vill vi ha löst då till 2014, när Albin-arkivet är så att säga tänkt att ta i drift för publicering och arkivering då. Om man då tittar på Digisam, presenterar ju en modell för
hur, som de tidigare i alla fall kallar för digitaliseringskedjan, men hur processen ser ut vid digitalisering, som i princip består av de här områdena att styra, producera, bevara och använda, och ofta lite granna kanske i den ordningen. Och det som jag kommer att visa och kommer koncentrera sig väldigt mycket runt omkring det här området att producera. Och då det här, de som har själva skannat och efterbehandlat material och kontrollerat, de känner säkert igen de här, att den här kedjan, den ser nästan alltid likadan ut, vem man än ber beskriva den. Och det är helt enkelt, man väljer ut ett material, man skannar det eller gör en digital avbildning, därefter så gör man efterbearbetning, så att säga, man gör, kanske förhöjer, behandlar färger och såna här saker, tar ut, gör derivat på alla de sakerna som man vill publicera. Man kanske skapar PDF-filer, man skapar JPEG-filer för visning, och man OCR-läser texten för att kunna få en sökbart material och så vidare. Kvalitetskontrollerar, kolla att allting har blivit rätt. Och sen då i det här fallet som vi gör då, paketerar allting för att sen då leverera in i ett arkiv. Ja, så här ser ju då OIS-modellen ut. Den definierar arkivet här då inom ramen för det gråa. Och där finns det tre viktiga parter, kan man säga, i det här. Som tidigare nämnde, så är ju då, så att säga, den här OIS-modellen är ju en ISO-standard för arkiv. Och det har funnits sedan 2003, och det är som sagt det är NASA som har hittat på den från början för att bevara sin egen data om rymdforskningen. Och idag så används den av Riksarkivet, den används av Försäkringskassan, och den används för e-plikt, de kommande e-pliktsleveranserna och så vidare. Och varför har vi valt att använda OIS när vi har tänkt på Alvin-systemet och våran digitaliseringsproduktion? Jo, det är därför att den finns och den är öppen. Och istället för att uppfinna hjulet från början så kan man utgå ifrån en specificerad standard, och så kan vi använda den för att stämma av med att vi verkligen har gjort alla de grejerna som man bör göra när man skapar ett säkert arkiv. Om man då tittar på i den här modellen, så består själva ledningen, det kommer bestå av Uppsala universitets bibliotek, som är de som i praktiken kommer att drifta det här systemet. På den här sidan så finns det någonting som kallas för producent, och det är vi, och det är de andra deltagande biblioteken som kommer att vara med i det här Alvin-konsortiet. Idag är vi 4 stycken utvecklare i Alvin. Och i framtiden så kommer detta bli öppet för andra deltagare, för de som är intresserade av att använda en arkiv som ser ut som Alvin gör, kommer också kunna bli medlemmar i det konsortiet. Och det betyder att man kan då dela på driftskostnader och vidare utveckling. Och alla de då som levererar in systemet då blir producenter. Och på andra sidan här så finns det en konsument, och det är ju ni som sitter här ute, som är de som ska ta del av det här materialet och använda det sen. Och det som finns då mellan själva arkivet som sådant och producenten, det är den här lilla runda bollen som det står SIP i. Och det är där vi går vidare. Det är det som är själva leveransen in till arkivet. Och det kallas för mottagande, eller på engelska ingest då. Och det sker genom att man skapar ett paket, det kallas för SIP-paket, och det förkortas Submission Information Package. Och det paketet ska innehålla metadata, som beskriver vad paketet innehåller för någonting. Och det ska innehålla alla de komponenterna då som man har kommit överens om, som ska levereras in i paketet. Och det som vi då, det sättet som vi har valt att göra detta på, det är att vi använder två stycken standarder för att beskriva den här metadatan.
som Library of Congress har tagit fram. Den ena heter METS. Och den används som ett ramverk för att beskriva hela innehållet i paketet. Och sen så använder vi en annan standard som heter MODS, som beskriver den bibliografiska datan på det som vi har digitaliserat. Har vi gjort en bok till exempel, så finns där kataloginformation i Libris, och den informationen från Libris stuvar vi om och lägger om i MODS, så att säga. Och då ligger den tydligt paketerad med resten då. Slutligen, det som kommer ofta med då, det är masterfiler, alltså de som producerar digitaliseringen. Publiceringsbara filer av olika slag, det kan vara JPEG-filer, det kan vara PDF-er och det kan vara annat. Och sen så OCR-tolkad text, det är väl i stort så att säga det som ska in i arkivet då. Den här delen med METS, den som beskriver hela paketet, den innehåller några delar. Den innehåller ett huvud som talar om vem det är som skickar informationen, och det är ju vi då. Den talar om vem som ska ta emot informationen, och det är ju Uppsala universitetsbibliotek. Den innehåller då en sektion för den bibliografiska metadatan, och som är då strukturerad i MODS. Och sen innehåller den lite administrativa metadata. Den innehåller rättighetsinformation, det vill säga, är detta ett verk som är upphovsrättsskyddat eller inte? Och den kan också vara mer detaljerad vad det gäller upphovsrättsinformationen. Men för oss är det naturligtvis central att få med det från början, om vi vet det eller om vi inte vet det. Det gör att om vi vet att detta inte är upphovsrättsskyddat, så kan vi ta med den informationen från början, och då kan det här verket publiceras ut med automatik ifrån arkivet. Och annars så kan vi lagra det i arkivet utan att publicera ut det. Teknisk information om filerna finns med också. Sen finns det en sektion som beskriver filerna i sig. Och slutligen så finns det en sektion som pratar om vilken struktur som filerna har i det digitaliserade verket. Och just den biten kanske man kan förklara lite närmare då. Och den kan man beskriva på olika sätt. Vi har valt att använda de här delarna. Om man utgår ifrån en vanlig monografi, vilket vi har gjort eftersom vi vill ta det enkla fallet och det som vi kanske har mest av, så har vi valt att beskriva en monografi, alltså en vanlig bok, på det här sättet. Den fysiska delen beskriver att den här boken har ett omslag, en insida, en baksida, att den har högersidor och vänstersidor, att den har utvik. Och de här detaljerna är bra att få med in i systemet för att det ger möjligheter att presentera den här boken på olika sätt. Vill man i arkivsystemet eller publiceringssystemet plocka ut och visa alla första sidor på alla böcker som finns där till exempel, ja, men då kan det vara bra att veta vilka som är omslaget på alla böckerna till exempel. Dessutom så innehåller det en logisk del. Det är alltså inget fysiskt attribut på boken, och det är andra delar som man då hittar i boken så att säga. Det är innehållsförteckning, det är index, och det är bilder. Och anledningen till att vi plockar ut alla sidor som innehåller bilder, det är för att man i ett senare läge ska kunna göra en bildsök tillsammans med andra resurser och kunna visa, bara att plocka fram bilder som man använder sökord för då. Och då ska man även få träff på bilder som finns publicerade i böcker. Jag tänkte visa hur det här ser ut, vårt system, hur det går till. Och vi kallar vårt system, det här arbetsflödets verktyg, för D-Flow. Det har vi utvecklat själva på universitetsbiblioteket. Och jag kommer att nämna ett annat verktyg också som heter ScanGate. Och det är det verktyg som vi har i vår produktion för att göra all efterbearbetning. Och de här två verktygen interagerar med varandra. Så att ScanGate, som gör alla de här sakerna som att skärpa bilder eller skapa bilder för webbpublicering eller göra OCR:en och göra PDF:en, kommunicerar hela tiden med arbetsflödesverktyget så att man får reda på vad status är på det som man gör i flödet. Och det ser ut så här. Det här är alltså då D-Flow. Så här ser det ut för vem som helst som vill se vad är det som digitaliseras på Göteborgs universitetsbibliotek. Det här är de projekten som vi har påbörjat just nu.
Och det här ligger öppet för att vem som helst ska kunna se det då, och det gör ju möjlighet då för att de som har gjort en beställning hos oss kan då gå in och kolla hur ligger de till med min beställning just nu. Och då kan man ju ta till exempel ett exempel här som Institutionen för svenska språket. Där har vi en beställare som har beställt ett antal biologi- och matteböcker som ska användas som ett rent forskningsmaterial då. Och då beskriver statusen, här finns en liten statusmarkering här uppe som visar grönt när någonting är klart och gult när något är pågående och rött när det inte är påbörjat. Så här kan man liksom följa hela statusen på projektet. När den här har räknat upp och blivit grön, då så är allting klart. Det syns bättre till exempel på den här med bevarande digitalisering, där hälften är klart, hälften är inte påbörjat och en tredjedel är inte påbörjat, en tredjedel är klart och en tredjedel är pågående. Men här kan man då se så att säga att längst uppe här så finns det då rubriker för digitalisering, efterbehandling, kvalitetskontroll och så vidare, och de följer då den här digitaliseringskedjan, så det liksom det går framåt i det här flödet helt enkelt. Slutligen finns det någon som heter då satt i karantän, och där sätter vi allting som det blir problem med. Det här använder vi som ett kommunikationsverktyg också, så att vi kan kommunicera mellan de som skannar materialet och de som är projektledare för ett sånt här material. Så här på status kan man då se vad som är digitaliserat och vad som väntar på att bli digitaliserat, och om det till exempel ligger vänta på att köra efterbehandling och så vidare då. Det finns lite olika roller i det här systemet. Jag tänker då logga in i det här systemet. Och då blir jag projektledare. Och det betyder att jag kan starta nya jobb. Jag kan också prioritera jobb så att de som i produktionen vet vilka utav alla de här jobben som ligger i olika projekt som är de mest prioriterade, så att de vet vilka som man ska börja med. Om man vill lägga in ett nytt jobb i det här, så finns det egentligen två sätt att göra det på. Om jag går in, väljer ett projekt och väljer ett nytt jobb, så kan jag då hämta data ifrån Libris för att lägga till ett nytt jobb. Och då är vi inne lite på det som pratades på förmiddagen här idag om hur man kan använda öppna data. Och eftersom Libris har öppnat detta för oss så kan vi använda detta för att då registrera en ny bok då. Till exempel Göteborg kulturmiljö riksintresse. Och här kan vi då direkt sätta status om det här får publiceras eller inte publiceras. Och det kommer sen då styras ifall det går direkt ut på webben när det är klart eller om det fastnar då någonstans. Och så kan vi lägga till lite information som har att göra med digitaliseringen. Och vi kan också säga att detta är prioriterat. Och så kan vi spara jobbet. Och då ligger det här som ett nytt jobb som ska göras i digitaliseringen. Sen måste vi självklart plocka fram det fysiska verket också så att det blir digitaliserat. Ja, det är väl de lite olika delarna som finns här. Nu tänkte jag då liksom visa, jag vill ju inte bara visa vilket fantastiskt produktionsverktyg som vi har här, utan det här vill jag ju då naturligtvis visa hur hänger detta ihop med själva paketskapandet och OAS. Jo, när då en digitalisering har kommit så långt att den är digitaliserad, efterbearbetad, då landar den på under den här fliken kvalitetskontroll. Det är liksom det sista steget innan vi vill skapa paketet. Och då har vi här då VZs månadshäfte som är digitaliserat och ska då kvalitetskontrolleras. Då kan man öppna upp jobbet så här. Då får man en detaljinformation om jobbet. Och sen så kan man helt enkelt klicka på en PDF-fil som är nu ska vi se, nu är inte jag där har vi den va? Så. Då får man upp själva filen så att säga. Och då har vi först en försättssida som visar att vi har gjort det här verket.
och därefter så kommer filen och då kan då den personen som ofta är en operatör i verksamheten kolla att det ser bra ut, alla sidorna finns med, texten är osäkert och går att använda och säger ja, det här ser okej ut, den är färdig att publicera eller ta steget vidare. Och då gör man helt enkelt så att man säger kvalitetskontroll okej. Och i det steget skapas det här leveranspaketet. Då samlas all informationen ihop. Informationen, den bibliografiska informationen finns i systemet, för den har jag redan hämtat ifrån Libris. Den informationen som beskriver paketet har också kommit in på olika sätt via ScanGate när vi har gjort materialet. Och resultatet av detta då, det blir ett paket som ser ut så här. Det får ett löpnummer helt enkelt hos oss. Och allting ligger då strukturerat i mappar efter de olika filerna som paketet innehåller. Först och främst då webbfiler för detta. En pdf-fil som var den som vi faktiskt tittade på alldeles nyss. Som är själva fulltextpublikationen. Masterfilerna som är de som gjordes i själva skanningstillfället. Och slutligen altofiler. Och det är alltså OCR-filer som är gjorda på ett sätt så att man kan göra presentera sökningar i olika gränssnitt på webben. Och det tror jag Svein Arne kommer visa vikten av att producera altofiler i produktionen. Och slutligen då finns här då den här METS-filen som beskriver hela paketet. Och egentligen så består det då av en XML-fil som innehåller alla de här delarna som jag nämnde tidigare. Vem har skickat filen, vem är mottagare för filen och den bibliografiska metadatan då i mods. Så går det till. För att summera hela det här arbetet som vi har gjort då, så har vi provat METS för att skapa den här typen av SIP-paket. Och METS, vi har bara använt vissa delar av dem. Vi har utgått ifrån att göra en så enkel version som möjligt för att kunna hantera monografier. Tagit ett specifikt fall och det har funkat bra. Vi kan även göra detta för faktiskt tidskrifter. Det var egentligen en tidskrift som jag visade, så vi kan hantera monografier och tidskrifter. Nästa steg för oss blir att hantera arkivmaterial som blir mycket, mycket mer komplext att få in i det här systemet. Och eftersom det är så många, det är så olika typer av resurser. Vad vi har gjort, vad det gäller just modsdelen där, så har vi fått göra en egen variant av mod som vi kan lägga in i systemet, för att den från Libris har inte riktigt up to date, men det kommer att komma senare och då kan vi ta den versionen från Libris direkt. Sen vad det gäller den tekniska metadatan har vi inte gått in på något vidare på djupet exakt vilka det ska vara, utan det ligger i ett senare skede och då kommer vi beskriva de tekniska metadatan mer, och det gäller då vad det gäller de här filerna. Så idag så bakar vi in de tekniska metadatan som vi tror är relevanta just nu. Så det som återstår att göra för oss i ett vidare arbete, det är att koppla ihop kedjan från den här D-flow, att när vi trycker på paketera så ska det sen då också bli en leverans. Alltså det ska läggas på ett ställe där Alvin-arkivet hämtar in det i arkivet, kontrollerar alla de här sakerna som är rätt som vi har i vårt leveransavtal, och sen så går det då in i Alvin. Och det är det vi ska bygga vidare på i år. Sen då, vi ser detta som en komponent i Alvin utvecklingen, så att det som de som då går med och vill använda Alvin och vara med medlemmar i det konsortiet får också möjligheten att kunna använda D-flow för produktionen. Och sen det som vi också behöver göra, det är att fokusera mer på den här bevarande planeringen, alltså göra en planering över hur materialet ska bevaras, för att det i sin tur kommer att avspegla vilka data det är som vi måste leverera in i det här SIP-paketet. Och slutligen så måste vi undersöka hur
hur det här egentligen stämmer med OIS, eftersom vi har lagt oss bara på den översta nivån, men det finns, OIS innehåller väldigt mycket detaljer också, och då kan man se, kan vi också försäkra oss om att vi lever upp till de andra delarna i OIS, och gör vi inte det så får vi ändra på vårt sätt att tillverka detta så att vi lever upp till standarden.